Idag är det 19 år sedan min fru dog och vi var gifta i 19 år så att då passar det bra tycker jag och lämna ett litet meddelande och säga ta hand om varandra. Det är det viktigaste utav allt och när vi har en uppgift då gäller det att göra den oavsett vad du behöver göra för att det ska hjälpa en annan människa. Det var oerhört jobbigt den perioden som hon var sjuk och jag har inte pratat mycket om det, men det var allt ifrån såromläggning till att ta hand om den mentala hälsan, samtal. Otroligt jobbigt, speciellt eftersom våra barn då var 9 och 11 år. Det var ett år som hon var sjuk i magsäckscancer. Vi bodde 3,5 månader på hospice och jag lärde mig otroligt mycket under den perioden. Och Gud välsigna dig, ta hand om dig.